was ich in andere tun kann, oder die Tissina Ewiga, war ganz relativ. Durch den Blick kennen, wo ich mir die Tissina als negative Frau dann. Wenn Signa noch, dann kann der Day, oder ich bin, um geoffen zu nennen, um aus. Tag von Ed. Du kan ha varit från jobbet eller hemifrån eller var som helst ifrån och du är alltid välkommen. Jag tror att liksom symboliken i mässan är ändå väldigt lätt att förstå. Liksom, detta är mitt blod som är utgivet vid er. Det är, vet man vad kristendomen går ut på så förstår man ju vad det betyder. Så jag tror att det är ett budskap, eller mässan är ett budskap som är väldigt lätt att ta till sig. Precis. Jag kommer någon så nära som det än går. Släppa in det i min mun, i min kropp. Och genom det jag tar emot blir förvandlad. Brödet har den här existentiella betydelsen. Fortfarande också i vår tid, vårt dagliga bröd, då menar vi, vi ber om det vi behöver för att kunna leva och överleva fysiskt. Men vi förstår ju det här också i andlig bemärkelse, det andliga brödet. Eftersom det bröd som vi får i själva mässan är inte ett bröd som mättar oss kroppsligt. Vin förknippar många med livsglädje, med någonting som inte behövs, men som gör livet speciellt och som är förknippat med glädje, med fest, med också kanske det översvallande. Som blir utgjutet för er för de många till syndernas förlåtelse. Gör detta till min ordning. Om vi nu tar brödet som ser ut som bröd till det yttre, får en helt ny betydelse, får ett helt nytt sammanhang, blir något annat än det synes vara. Vi ser bröd och i mässan tar vi emot Kristi kropp. Vi ser vin och i mässan tar vi emot Kristi blod. Det vill säga det som utgör elementets innersta väsen blir annorlunda, blir förvandlat. Tänk er helt enkelt en hög stenar. Vilken betydelse har den här högen? Jo, de olika stenar som finns där, kanske ja, framför mig. Om jag sätter ihop stenarna och bygger en bro av dem, då är det samma stenar jag använder mig av. Men deras väsen, deras inre bestämmelse, eller det de är förvandlat. När vi firar Eukaristin, då talar vi om att gåvorna, bröd och vin, blir förvandlade. De blir Kristi kropp och blod. Och om vi tar emot dessa gåvor, då ska vi själva bli förvandlade. Jesus var jude och när de talade om kropp och blod, då uttryckte de, det här handlar om livet i sin helhet. Kropp och blod, det är livet i sin helhet. Ett mänskligt liv i sin helhet. Inte bara en del, utan allt. Och om jag säger Kristus ger sig själv med sin kropp och blod, då säger jag han ger sig till mig helt och hållet. Hela han ges till mig. Och då är det inte bara någon enstaka del i hans förkunnelse eller något ord eller någon isolerad handling, utan hela personen Jesus kommer in i mig och vill förvandla mig inifrån. Smaksinnet är kanske det mest subtila sinnet vi har, eller det känsligaste sinnet. Om man bara funderar på vad stoppar man
i munnen. Det är inte vad som helst. Alltså, i det avseendet är vi väldigt försiktiga och känsliga. Det har man granskat, tittat på och sen fattat beslut. Jag vill stoppa det i munnen på mig. Det som jag äter och dricker, det förvandlas ju. Det finns i min kropp och blir på det sättet del av min kropp. Den som tar emot Kristi kropp och blod, den blir förvandlad till att vara allt mer lik Kristus. Det är det som är den djupa innebörden av det. Att ta emot dessa gåvor och bli allt mer som han själv, som är gåvan. Och det betyder konkret att jag ska leva i Kristi efterföljd, tala, handla som han gjort. För att också till det yttre likna allt mer honom. Och om någon ser mig, då skulle den personen i den bästa av världen säga, jo, han liknar ju Kristus. Att det inte alltid händer, att vi misslyckas med det, också det ingår i själva människovaret. Men från grunden är det idén som bär upp efkaristin. Vi får alltid delta i sista nattvarden varje gång vi är i mässan. Ja, mässan är Jesus närvaro. Så det finns inte någonting som är mer glädjande som mässan faktiskt. Eukaristin är integrerat i det vi kallar den heliga mässan, och där har vi en del som heter ordets gudstjänst, där vi lyssnar till läsningar ur Bibeln. Och sen kommer vi efter gåvornas tillredning till eukaristidelen, och så bärs det fram bröd och vin. Prästen ber böner över dessa gåvor, han tvättar rituellt sina händer. Och sen börjar hela mässan med en stor lovsång som påminner de troende om det som Gud har gjort för dem. Och sen följer det vi kallar den eukaristiska bönen, och i den bönen finns de så kallade instiftelseorden. Prästen ber om att den helige ande ska stiga ner och gå in i gåvorna och citerar, ber i Kristi ställe dessa instiftelseord. Och det är också grammatikaliskt intressant, utan då hoppar han ut ur Gud sa, Jesus gjorde, den helige ande säger. Då
Du säger, detta är min kropp. Alltså det är som om Jesus talar själv. Man citerar just instiftelseorden i Nya Testamentet. Och det blir redan språkligt tydligt. Det här talar prästen inte av egen fullmakt eller i egen kraft. Det är inte prästen som åstadkommer förvandlingen, utan det är i den helige ande Kristus själv som gör sig närvarande i gåvarna. När vi kommit i mässan till det vi kallar instiftelseorden där förvandlingen sker, då markeras det tydligt genom andra tecken, till exempel klockringning när prästen lyfter de förvandlade gåvorna, eller att prästen knäböjer när han lyft det förvandlade brödet. Och alla dessa gester vill uttrycka vördnad för det mysterium man firar. Och när instiftelseorden har uttalats och Kristus är närvarande i gåvorna, då sjunger eller säger prästen också trons mysterium. Det är någonting vi kan försöka hitta på förklaringar för, men det är ändå ett trons mysterium och förblir ett mysterium som vi kan lita på. Vi har goda grunder för det, men förblir ett trons mysterium. Varje sakrament har ju tre dimensioner. Det är inrar om någonting. Det visar och skänker någonting nu, här och nu. Och det förebodar någonting. Och om vi tänker på eukaristin, den är inrar om den sista nattvarden. Den gör den här måltiden närvarande här och nu med Jesus. Och den förebodar den gemenskap vi hoppas på, den himmelska festmåltiden, den himmelska gemenskapen, det himmelska Jerusalem. Vad är det? Jo, alla är förbundna med varandra i Gud. Alla har blivit sådana som Gud har skapat dem. Och det finns en gemenskap av likar. Och det blir så tydligt i samband med mässan. Ingen får mer eller mindre. Alla får samma gåva. Det finns inte främre platser eller sämre platser. Man får sätta sig precis som man vill, åtminstone idag. Och i mässan är alla lika och likstämmiga. Med sin olikhet förstås. Man sjunger, man lovprisar Gud tillsammans. Och alla får del av samma gåvor. Och det är en sak som vi knappast kan överskatta, eftersom det har inte varit så i samhällena överhuvudtaget. Nu lever vi i ett ganska jämlikt samhälle, men också här finns mycket ojämlikhet. Man märker att eukaristin också har en social impuls. Den är inte bara frum, inte bara andlig. Den ska också bli väldigt konkret. Och den gemenskap av lika som finns där i kyrkan ska se till att till exempel skapa jämlika förhållanden i samhället. Det finns en direkt koppling mellan det vi firar och tar emot och det vi är kallade till att göra. Eftersom här inne förvaras de oblater, vi säger Kristi kropp, som har använts i mässan, som blir förvandlade i mässan och som man inte har konsumerat. Och vi tror på att Jesus, när vi ber över offergåvorna och när de förvandlas, att han förblir närvarande i de här gåvorna. Och därför sätter vi in dem i det här tabernaklet. Och tabernaklet är viktigt för många människor eftersom de känner Kristi närhet också utanför mässan. Kristus förblir närvarande. Och här finns en mycket intressant bakgrund, också biblisk bakgrund. När Israels folk togade ut ur Egypten, då var vi med dem
i gestalt av en molnstod eller en eldstod. Sen fick Israel så småningom Guds tillbud ut som man placerade i förbundsarken. Och förbundsarken i uppenbarelsetältet. Och tabernakel betyder översatt litet tält. Och det tabernaklet är alltså en plats, ett ställe där Gud bor. Bor mitt ibland sitt folk. Och när Israel då kom till det förlovade landet och bosatte sig där så byggde man så småningom templet. Det är också ett slags tabernakel. Och Gud bosatte sig i templet. Alltså då uttryckte man det med molnet som steg ner och uppfyllde hela templet. Och Gud var närvarande där i templet. Så när vi kommer till Nya Testamentet och den kristna tiden så att säga. Då var det så viktigt för oss kristna att påpeka, jo men Gud är inte bara i en molnstod eller i ett moln som sänker sig ner, utan Gud har själv slagit upp sitt tält i en människa, i Kristus. Och om man då ser på Johannes evangeliet och på den viktigaste versen i första kapitlet, då sägs det Gud har blivit människa. Man kan också översätta och har tagit sin boning mitt ibland oss. Ordagrant översatt skulle man kunna säga att Gud har tältat mitt ibland människorna. Du får verkligen ta emot honom på det här otroligt nära sättet. Mm. Då längtar man tillbaka till det och behöver det för att kunna orka med och kunna vara en bra person. Mm.